Ja, då har vi tagit oss ner till banorna här i Salk och vet du vem vi har träffat här? Eller stött på? Ida Johansson! Hon har inte bara kört riktigt hårt på banan idag, kör även den här... vad kan man säga att det här är för något? Jag tror man tar bort dammet på banan, helt enkelt. Så den har jag testat på idag. För att, ska jag säga här att Ida har ju... Du vann ju idag. Mm. Och det kändes ju bra. Ja, det känns kul. Första singelmatchen i elitserien. Mm. För igår spelade du dubbel bara. Ja, igår var det dubbel. Mm. Och då vann vi. Och idag vann jag singeln. Så det är kul. Mm. Men du, med tanke på hur ni spelar så, det blir väldigt mycket ludd från, som den här maskinen måste ta bort då. Ja, alltså när man rör sig bra så luddar det ännu mer. Fast luddet kommer från bollarna i och för sig. Ja, men ändå. Just det. Det tänkte jag inte på. Men en annan sak jag tänkte på. Ida har ju en jävligt grym backhand slice. Och det luddar ju mycket. Och det är inte många tjejer som har en så bra slice som du har. Tack. Fin komplimang. Mm. Nej, men jag jobbar mycket med slicen. Mm. Jag tycker det är ett kul slag. Så då försöker jag använda den. Det jag tror från läktaren är så att det är inte så många som är vana att möta sådana bra slicer. Nej, just det. Det blir svårt för dem. Ja, så är det ju. Det är var ju det så idag? Ja, det kanske var så lite idag. Försökte jobba mycket med slicen och jag fick stor utdelning på den. Mm. Så det var ju positivt. Sen har jag även hört från läktarna, jag upptäckte själv också, din forehand får också mycket beröm. Ja, jag gillar ju som sagt inte att spela backhand. Så jag kör ju slice eller jobbar runt på forehand. Mm. Så det körde jag idag och det funkar. Mm. Nej, verkligen en helt annorlunda spelstil än många andra. Hör ju hur det smäller här. Du kör mer på liksom... Det mjuka och känsla och sådär. Du, imorgon är vi ju tillbaka här, hemmamatch. Och vad spelar du då? Singel, dubbel? Både och går ju inte längre nämligen. Nej, det går ju inte. Så vi får se. Vi får se vad Akered kokar ihop, helt enkelt. Det är han som bestämmer. Mm. Känns det annars då i laget? Ni verkar ju ha kul, verkar vara ett bra lag. Ja, väldigt bra lag. Bra sammanhållning, sköna tjejer. Så att, skitkul. Verkligen. Hur mycket tennis spelar du annars? Jag spelar relativt mycket tennis, men mer ska det bli, känner jag. Fan vad kul att höra. Ja. Du, kameramannen, han brukar vilja ställa typ en fråga också. Så att jag tänker att han ska få göra det nu. Ja, innan du åker iväg på den här. Ja, exakt. Kör över honom. Du kan alltid fråga om den bästa kebaben. Var hittar man den? Oj, kebab. Alltså jag är relativt dålig på kebab. Men jag bor... Så Ida ut och käka kebab eller? Va? Bästa salladen. Nej, men, jag äter kebab ibland. Och det finns ett kebabställe i Segeltorp. Nu minns inte jag vad den heter. Lokalt ställe. Jag kan skicka via Instagram sen. Men... Du, det kan vara den där som vi käkade på när vi var i Mälarhöjden en gång. Som ligger längs... Ja, det ligger där på längs huvudvägen. Längs E4 alltså? Nej, inte längs E4, men den andra. Vad heter den? Hägerstensvägen. Nej, men det är nog fel, för den här ligger vid en 40-väg. Alltså... Ja, så långt. Ja. Ja, det är den. Jag återkommer med kebaben. Okay. Tack. Ja, men vi... Ska vi nöja oss där? Du måste ju... Outfits innan vi drar. Grimma outfits. Ska jag visa min outfit? Nej, det har bra outfits. Jaha, ja, tack. Ja, det är fila lite retro. Så att, skitsnyggt. Salk är lite retro. Ja, exakt. Vad spelar du annars? Jag är ju sponsrad av Fila, så det var ju utmärkt att det var Fila i år. Bra. Så jag kör retro. Vad har du mer för sponsorer? Wilson. Snyggt! Där har vi dem. Ja, där har vi dem. Bra. Sponsra Ida nu. Jag sponsrar mig. Ja. Hej då! Hej då! Tack.